Läsläxa och diktamen till vecka 12. En familj. En familj. Jag ser en familj. Jag ser en familj. De är sex personer. De är sex personer. En, två, tre, fyra, fem, sex personer. Åsa och Jan har fyra barn. Åsa och Jan har fyra barn. En, två, tre, fyra barn. De har två söner och två döttrar. De har två söner, en, två söner och två döttrar, en, två döttrar. Åsa och Jan är gifta. Åsa och Jan är gifta. De är föräldrar. De är föräldrar. Mamma och pappa. Saras föräldrar. Där är Sara. Där är hennes föräldrar.